Nu har jag landat med hostel. På väg in till stan. Ja, det är väl en 40 minuters promenad. Och nu kommer jag till en park. Innan jag kom till Brindisi så hade jag bara tänkt stanna här över dagen för att ta mig härifrån så fort som jag kunde. Men det gick ju inte eftersom färgen aldrig gick. Så jag blev tvungen att stanna kvar en natt. Jag har stannat kvar en natt till. Att i alla städer finns det nog fina platser. Det gäller bara att ta sig tid och upptäcka dem. Det var jättefint att springa här, har träffat en massa trevliga människor. Det är nog med städer som är människor, att om man ger dem tid så hittar man fina saker. Sen kan det finnas jävligt fula saker också, så att det fula kanske överväger det positiva. Tyvärr så tror jag att Brindisi har nog mer fula saker än fina saker. Ej att förringa de fina sakerna. Jag sitter och inventerar pengar. Man har ju euro i Italien och jag är på väg till Grekland och i Grekland har man också euro. Så jag har ingen aning om vad båtbiljetten kommer kosta. Så att det är väl bättre att ta det säkra för det osäkra och ta ut och se till pengar ifall att det är dyrt. En av killarna på middagen igår sa att det var riktigt att det kostade 70 euro. Men i det här landet är allt möjligt. Allt är möjligt. Kolla! Det där är något för billigt. Bille. Jag har hittat någon sorts marknad som inte har öppet så ofta. Men där det finns toaletter som är helt okej. Tar ungefär 20 minuter att hitta dit. Är ungefär 5 minuter bort. Jag hade tänkt att käka pizza på vägen hit. En pizza kostar typ 4,50 och det är typ 40 spänn knappt. Riktigt, riktigt bra också. Pizzan hade hunnit stänga, eller alla pizzerierna hade hunnit ha lunchstängt. En kall vatten. Salami rester eller fibrester. Lite bröd, lite frukt och sist men inte minst en bärs. Kalaset gick på ungefär 5,50 och det är väl både min lunch, middag och kanske till och med lite färsmat. Sen har jag ju lite mat fortfarande kvar sen, Therese mamma med. Jag måste verkligen försöka hitta en kniv. Det här är allt jag har och klarar mig på. En MacGyver-kniv. MacGyver. Den här är jävligt irriterande att öppna öl med. Men jag klarar mig, så jag klagar ju inte. Men jag måste fixa det. Men jag klagar inte, alltså. Det är inte så att jag klagar. Jag blev proppmätt på hälften av min mat. Vilket betyder att dagens lunchmiddag gick på en 25 min ungefär. I förrgår när jag letade efter någon som kunde laga min ryggsäck så såg jag en man på gatan som klippte naglarna. Jag trodde inte det var möjligt, men det visade sig att det går ju alldeles utmärkt. Klippa naglarna utomhus är ganska trevligt och definitivt någonting jag rekommenderar. Ölen är slut. Jag har skrivit ett blogginlägg och det är dags att börja röra sig. Nu är jag på väg till båten. Där inne i hamnområdet. Biljetten kostade 44. Han som sålde den till mig hade goda kunskaper i engelska, vilket är skönt. Det fanns inga platsbiljetter att boka. Alltså det fanns inga hytter eller så, utan det är sittplats som gäller. Det är 16,5 timme. Jag klagar inte.